Hej! Vi ska fortsätta med ett betydligt större plugin den här gången. Grejen är den att jag skulle så gärna vilja ha ett plugin som visar upp olika citat ifrån Star Trek. Så det som vi ska göra är ett betydligt mer invecklat plugin. För att göra ett betydligt mer invecklat plugin så jag skulle vilja ha här nere vill jag ha ett plugin som visar upp olika citat från olika karaktärer i Star Trek. Jag vill ha en bild på karaktären och jag vill ha citatet på karaktären här borta ungefär. För att fixa det så ska vi ju ha massa saker. Vi behöver ju bilder på alla karaktärer och vi behöver massa quotes som de har sagt och jag tänker mig att vi tar och hittar massa quotes och sen så tar vi och har en funktion som slumpar fram något av dessa quotes och placerar det på webbsidan. Ett plugin kan vara en fil som name replacer eller det kan vara en större grej som innehåller flera olika saker. Name replacer som vi gjorde förut i förra exemplet, det var ju en liten POP-fil bara. Nu ska vi ha ett större exempel, så då tillverkar vi oss en katalog med ett unikt namn. I den katalogen placerar vi sedan alla våra saker. Har jag råkat förbereda lite här, så jag har gjort en katalog som heter Images. Som innehåller, kan vi titta på dem, bilder på Star Trek-karaktärer. Jag har resizat alla dessa bilderna så alla bilderna är 70x90 pixlar höga. Sen så har jag en fil med quotes som är formaterad på det sättet att vi har namn på karaktären, kolon och sen själva quotet. Så vi har namn på karaktären, semikolon och sen själva quotet. Så alla quotes som jag har ligger i en textfil. Nu ska vi göra pluginet som fixar det här också. Så, vi börjar med att i vanlig ordning skriva oss en POP-fil med en header-del. Vi sparar den här i samma katalog. WordPress, VP Content, Plugins och Star Trek Quotes heter pluginet som vi ska göra. Jag kopierar den här texten som vi har med oss där också. Här gör vi en fil som heter Star Trek Quotes.pop. Sådär. Vi har en bra början på vår POP-fil här. Vi behöver i vanlig ordning ha ett plugin name. Kan vi kalla pluginet för Star Trek Quotes. Vi behöver en plugin URI, en länk där man kan ladda ner pluginet. Hade inte jag tänkt att publicera det här något vidare så Localhost funkar bra. Description. Picks a random quote from the. Det är väl inte irriterande att jag stavar lite dåligt, va? Version på pluginet vill vi ha också. Vi kan väl kalla det för 1.0 till att börja med. Och en länk till min hemsida vill vi ha också. Sådär. Nu har vi då gjort oss en del på det här pluginet. Vi kan titta på våran dashboard under plugins. Och se att vi har ett plugin som heter Star Trek Quotes. Och återigen har jag stavat fel på description.
och suddar ut alltihop. Description sparar och titta nu då. Där fick vi med description. Så, nu börjar själva kodningen då. Vi har en textfil innehållande massa olika quotes. Och den här textfilen vill vi då slumpa fram en rad ur och publicera på hemsidan. Så, vi börjar med att hämta in själva filen. Vi kallar den för quotes-file. Det här är ju en vanlig fil som ligger i filsystemet och då använder vi fopen för att öppna den här filen. Vi behöver få reda på var någonstans vi befinner oss för tillfället och då har vi funktionen getSettings som vi ger site-url som indata. Det ger oss ju vad våran site heter och sen så ligger pluginet i wp-content snedstreck plugins snedstreck Star Trek quotes. Kan jag faktiskt kopiera så vi får det rätt. I den katalogen ligger filen quotes.txt som är vår fil som innehåller alla dessa citat. Den andra saken som fread vill veta är hur vi ska öppna denna filen och vi öppnar den för R, det vill säga läsning. Sen brukar jag göra som så att om det inte fungerar att öppna den här filen då kör vi kommandot die som betyder att vi helt enkelt avslutar med ett felmeddelande. Can't locate quotes file till exempel kan ju vara ett bra meddelande om vi inte lyckas att öppna den där filen. Så, nu har vi då öppnat filen innehållande alla dessa quotes. Nästa grej vi ska göra är att läsa in innehållet till en fil och det gör vi genom att loopa igenom innehållet i filen. Vi loopar så länge som vi inte stöter på end of file-tecknet i den här filen som hette quotes-file. Loopar igenom filen och läser och läser och läser ända tills det finns slut på filen. Vi läser in till en ny variabel som vi kallar för quotes. Så quotes kommer efter det här är färdigt att innehålla hela filens data då. Helt standard inläst. Vi läser in med funktionen fread som vill veta dels vilken fil den ska läsa ifrån och hur stora klumpar åt gången den ska läsa. En kilobyte brukar vara en blir bra att läsa in den här. Så, vi har skapat oss en fil. Vi loopar igenom filen så länge som vi inte hittar filslut i filen och använder fread för att läsa ifrån den här quotes-file in i variabeln quotes som nu kommer att vara en jättelång sträng. Det vi vill ha är troligen inte en jättelång sträng utan det vi vill ha är en array snarare av rader. Så det tar vi väl och flixar till. Vi tar och splittar upp den där filen. Variabeln som heter quotes ska vi nu splitta upp och det gör vi med funktionen explode. Explode vill veta två saker. Den vill veta först och främst vad ska den leta efter. Och då säger vi leta efter backslash n-tecknet, det vill säga nyradstecknet. Och använd quotes som indata. Så, den här kommer att ta variabeln quotes, det vill säga filen som jag läste in som en lång sträng. Köra explode på den och leta efter just nyradstecken och splitta upp den här strängen. Så, nästa steg blir att välja ut en rad för den här quotes-filen. Innehåller ju massvis med olika rader och varje rad är formaterad på det sättet att vi har liksom en person och sen någonting man har sagt.
Så, det vi ska göra är att vi ska ta och slumpa fram någon rad utav de här. Så vi skapar oss en variabel som vi kallar för chosen. Chosen är alltså den raden i den här filen som vi har letat fram. Vi slumpar fram en rad genom att vi skapade ju en variabel quotes som nu innehåller massvis med olika rader i form av en stor array. Så vi väljer ut en viss rad i den här stora arrayen och det gör vi genom att slumpa. Så vi använder en slumpfunktion för det där. Vi slumpar fram ett tal mellan 0 och hur många rader det nu fanns i den här. Count quotes eller count quotes kommer att räkna efter hur många rader det finns i den här tabellen och slumpa fram ett tal någonstans mellan 0 och hur många rader det nu fanns. Om vi tittar i filen så finns det väl finns det? Det finns 38 stycken rader, så ett tal mellan 0 och 38 kommer den där att slumpa fram. För att vara säkra på att det där inte innehåller några konstiga tecken så tar vi och kör det där genom WordPress egen funktion för att sopa bort eventuella knepigheter som kan finnas vad det gäller texterna. Vi vet ju inte riktigt vad folk har skrivit in i den här quotes-filen, så WP Texturize är en funktion som då kan då search and replace fula saker ur den här filen och göra dem snälla och snygga efteråt. Så, nu har vi själva funktionen. Nu har vi valt ut en rad i den här filen. Så nästa grej är väl att i princip skriva ut det här. Vi gör en funktion som tar hand om det där. Funktionen kan vi kalla för Star Trek Quotes. Och det första vi vill göra i den här är att definiera den här chosen-variabeln som vi har fixat oss. Den fixar vi till så att vi definierar den globalt så att den blir tillgänglig för vem som än som vill tänkas anropa den här. Chosen som vi har valt nu, vi kan väl titta på hur den ser ut. Om vi kör echo på den här chosen så kan vi se hur långt vi har kommit än så länge. Dags att titta hur det ser ut. Vi tar och reloadar våran sida och aktiverar vårt Star Trek quote. Åh, något riktigt fel här. Undefined setting, get settings, rad 10. Ska vi se här vad vi har gjort där. Get settings heter ju funktionen, inte get setting. Tar och reloadar det där. Så vi kan aktivera det. Jajamensan, pluginet är aktiverat. Nu är man kanske benägen att vilja titta på sidan, men vi har ju inte sagt att den här ska skrivas ut någonstans. Vi har ju inte kopplat den här till något. Så det vi får göra är att hitta vårt tema. Och vi kanske vill skriva ut den i sidebaren. Så någonstans i sidebaren så måste vi anropa funktionen som fixar det här och funktionen som skriver ut saker, det var ju den här Star Trek Quotes-funktionen. Så vi anropar funktionen Star Trek Quotes och tittar på våran sida. Kör en reload på det där. Och vi ser längst ner här. Där har vi fått ut texten Paris, colon, Vulcans, deep down you're all just a bunch of hypochondriacs. Så där har vi fått ut en text, det vill säga pluginet som vi har gjort än så länge. Det fungerar jättebra. Men jag vill ju köra en search replace på Paris, colon och byta ut den texten mot bilden på
Tom Paris, så det vi gör är att vi tar och skriver den funktionaliteten för att köra en search and replace på den texten. Så, texten som vi har tillverkat oss kallar vi ju för chosen och vi vill köra en string replace. Och det vi vill byta ut i den här då är då först och främst namnet på någon av de här och det vill vi byta ut mot en bild. Och bilden som vi vill byta ut, ja, först och främst måste vi få reda på var bilderna finns någonstans. Vi använder get settings site URL för det där. Konkatenerar på det med ungefär samma sak som vi hade här uppe. Nu har vi fått reda på sajten och sen så ligger det därefter i katalogen WP Content, Plugins, Star Trek Quotes, Images, slash och där finns då en bild som heter någonting med .jpg på slutet. Och sista argumentet här blir vilken fil som vi ska, eller vilken variabel som vi ska söka i. Sådär. Den saknades. Så, nu har vi då kört string replace. String replace vill veta tre saker. Den vill veta först och främst vad ska den leta efter och där blir ju namnet på karaktären. Andra saker den vill veta är vad ska vi byta ut emot? Jo, det var ju den här image-taggen. Och tredje saken den vill veta är var ska vi läsa ifrån? Jag tror jag har räknat till 9 olika karaktärer. Så den tar vi och kopierar upp 9 gånger och karaktärerna de heter. Får jag nästan ta lite hjälp av mitt plugin här och titta vad vi har för quotes. Vi har data. Wow. Där har vi den. Data. Vi har Janeway. Så vi fyller i de sakerna som vi letar efter här. Så spolar vi snabbt framåt lite. Där, nu har jag snabbt klistrat in alla de där. Så, nu har vi kört string replace på alltihopa. Dags att skriva ut det. Skriver ut lite ekorader bara för att få ut det där på skärmen. Observera nu att vi gör det här pluginet med ganska dåliga och gamla tekniker. Vi ska göra det snyggt och modernt alldeles strax här. Vi skriver ut i alla fall en header där det står att det är Star Trek Quotes. Och sen så skriver vi ut den här texten som vi har skapat oss då. Den här texten är ju den som vi kallar för chosen. Och chosen är den texten som vi då har kört search and replace på. Så om vi sparar det där och reloadar våran sida så bör vi här ute till vänster se vad som hände efter vi har search and replaceat namn kolon med en bild. Eller alternativt det där då.
där har vi glömt något. Vi ska ju strängkonkatenera ihop såklart. Där har vi resten med oss, tror jag. Ja, resten ser allt bra ut. Vi kikar. Så där, nu ser det lite trevligare ut. Och här nere har vi fått in vårt första stora riktiga plugin, Star Trek Quotes. Och en bild på en karaktär och ett quote som den här har sagt. Vi kan reloada sidan och se att vi får nya bilder och nyslumpade citat ifrån Star Trek. Här är ju extremt användbart om jag får säga det själv. Så, det här är då i min mening då ett plugin som bör finnas på alla webbsidor. Just det där citatet också är väldigt bra citat tycker jag. Is there anyone aboard the ship who is even remotely looks like Satan? Vem kan det vara? Nu har vi gjort ett stort plugin som faktiskt tillför någon funktionalitet. Men vi har en del jobb framför oss idag. Men tack så mycket för den här halvan.